ni på redstone nivå här. Oh, där var lava. Vi har ett. Varför har vi ett järn för? Varför jag hade bara en järn innan. Jaha. Så, du gör sexar och så går jag och klipper lite får. Men alltså. Fåren, kom där. Jag kom där fåren. Så, jag har 4 ull. Av 2 får. Visst fanns det fler får här borta? Uppe på berget. Ja, visst finns det. Spring upp lite, se om du hittar någonting. Hopp. Hopp, hopp. Nej, de är inte kvar här nu. Där uppe. Now I reach rock bottom. Och hittar du bedrock, Lord? Nej, lava. Ja. Så, jag klipper alla får här uppe. Även om vi har rex och räcker. Så, där är 2 till. Det är bergsjätter detta ju. Va? Det är bergsjätter. Det är jättemånga får här uppe. Det här är ett bra ställe vi har hittat här. Det finns både massa emeralds och massa får och grisar fanns också. Nu har jag hittat bedrock däremot. Då är det för långt ner. Vad säger du? Då är du för långt ner. Jo, jag vet. Jag skulle bara ha järnet som var. Så gör lite sängar nu då. Lä först. Okej, level. Så. Jag kommer göra grottsystemet ett steg ovanför lavan just nu. Okej. Okay. Så vet om det så kanske inte någon bra idé att gräva neråt. Ja, det låter som en väldigt dum idé om du bara gör ett steg, eller? Du har en säng nu, Jordan. Ja, vad synd. Everything is out of... Everything is cool. Nej, great. Everything is cool when you're part of the team. Everything is awesome when you're living the dream. Everything is better when you do it together. You and I. Better together. Party forever. Nu var, nu var jag lite lat så jag bara tog och byggde en ny järnsmältugn här nere. Ja, det gör ingenting. Kanske är bara bra att ha den nu. Jag gör lite iron pickaxes och sådär va. Så. Nu har vi bara ett järn kvar. Bara så du vet va? Jag smälte 5 här nere också. Jag kommer ner med en pickaxe till det. Jag kanske borde ta med lite trä ner så vi kan göra en workbench. Nej, jag har redan gjort workbench. Skulle, annars hade jag inte kunnat göra en smältugn. Smart. Jag tänkte inte så långt. Ah, nej. Jag hatar såna där. Vad är det för något? Såna där saker som kommer ut ur berg när man tar sådana där. Fish. Ja, och man, och det kommer ju bara fler när du tar dem. Ja, men det gör de bara när man dödar dem där borta. Det finns en till här någonstans. Ja, jag hör det. Den är säkert där borta. Den spawnar säkert när du rör den. Det var där borta. Nej, det är ingenting. Här var det. Igen. Det är här uppe, hörn här uppe. Livet varje gång jag slår på ett block bara, ja. Det är så dumt att det där kan ske eller?
Men jag har aldrig Ännu varit med om att det roligare, skett så i vanligt spel. det är ännu roligare att när man är i guard mode, när man söker på stone, så kommer ju alltid monster stone brick eller så upp först när man söker av någon anledning. Alltså man är ju större chans att man sätter ut en. Monster Stone, det finns inget som heter så. Moss Stone finns. Nej, men det är någonting. Mossig sten nu. Nej, men monster. Sätt inte facklorna på golvet, det ser så fult ut. Nej, jag tror inte jag har gjort. Jo, du satte en typ precis på att flytta upp den precis. Här har du en Iron Pickaxe. Nej, jag har ju redan gjort den annars. Okej. Okay. Tack i alla fall. Nu har jag två stycken i buffen. Är du på level 12 nu eller? Ja. Så jag skulle undvika lava, tänkte jag. Nej, vänta, jag ska hugga här. Nej, nu slår jag sönder facklan. Ja, där kommer Silfish. Här kommer fler. Ah, shit, det här är inte bra. Det är bara spåna silverfishar nu. Men sluta så sönder facklan! Nu funkar det. Bada bada bada. Bidi-bidi-bam, bidi-bidi-bidi-bam. Hur kunde jag göra det här? Jaha, jag gjorde den för långt. Där du är. Okej. Hitta guld! Okay. Kan vi göra guldäpple? Ja, har du något äpple där? Nej, men vi skulle kunna göra guldäpple Nej, ifall vi hade. det ska jag inte göra. Ska jag ut tidigt. Det ser symmetriskt ut. Så. Aha, det var därför det blev fel. Men sen så går vi ut här. Jag tror jag har en silfish. Hit me emeralds. Så Jag här också. jag hugger ut den här. Har du huggit ut dem som vi hittade i grottan? Vad säger du? Har du huggit ut dem som vi hittade i grottan? Nej. Då springer jag det. Så vi inte glömmer bort dem. Skrämd varje gång jag hör silverfisken bara fräsa till. Ja, det är en silverfisk någonstans i typ instängd någonstans. Det är hur mycket som helst. Jord också på den här nivån. Ja, det är gjort lite överallt. Det var inte någon vidare bra ställe vi hittade när det kommer till mining, känner Nej, inte jättebra, förutom emeralds. Det var så här många emeralds som man inte kan hitta på en gång, tror inte jag. Det är ju helt otroligt mycket. tog vi som Så, jag har fart sex emeralds nu. Hade du också någon, eller? här. Nej. Jo, här är Tom. Alltså, han är här någonstans. Jag hör honom, men jag ser honom inte. Jag hittade diamant. Oj, nu. Vad gjorde du? Nice! Jag försöker hitta den här silverfishen som är här någonstans. Gärna för mig. Men minen är inte ute. Vad säger du? Minen är inte ute. Diamant. Ja. Jo, jag har den. Men jag fick ingen achievement, eller? Jag har fem diamant. Varför fick du ingen achievement för det?
Fem! What? Oliver, vart är du nu? Jag är i trappen och försöker mina ut och försöker hitta silverfisken som är annars. Men Kan inte du gå dit? Jag har satt ut, vad heter den? De här workbenchen. Ställ dig där, precis vid den. ja, det gör jag nu. Gör det. Står du precis, kollar du på den nu? Ja. Bara kolla. Tack, då gjorde jag fel i alla fall. Akta lavan där. Jag vet. Ligger från diamanterna nu direkt så att du inte har dem på dig. Om du skulle dö. Jag hör en silverfish, jag måste döda den, jag får bli galen på det här. Var är han? Rara, oh la la, rama, ra-la-la, ga-ga, oh la la, anina-rama. Alltså jag hör en silverfish men det, alltså jag tror bara att det är en. Han sitter säkert såhär någonstans, det är ett block någonstans mitt i berget som har som försvunnit. Och så sitter han där helt själv, typ fast Åh, liksom. stackarn. Ja, men jag tror det. All by himself. Don't Så, nu har jag lite facklor. Här hör jag ännu mer. Jaha, du har grävt så här. I höger. Här, nej, här någonstans. Jag blir galen på den, måste titta bort den. Den är ju här borta, vid mig. Nej, jag hör den här också. Här är den, här! Här lät jättemycket. Där, hittade den! Eller ni kanske kan sätta ner den. Så. Vi ser så ut. Jag har ännu mer silverfish här på det. De tycker väl om att bo här nere. Mörkt. Jag är bara irriterad. Jag har inga facklor kvar heller. Jag har massor. Kom inte hämta den. Bara kom hit. Var är du någonstans? Här. Hallå. Bakom dig. Massa guld. Det är bra. Det är bra med guld. Jättebra. I'm gonna do a gold armor. Guld armor är jätteroligt. Jag vet. Jag vill ha en i alla fall. För det ser cool ut. Jag hittar mer guld. Förstörde jag trappen också. Jag tänkte så att jag ska nog göra lite stentrappor som vi kan. Där var en silverfisk till. Det där är den då. Jag kommer åt honom.
silverfisk. Jag skulle kalla det mer Hydra. Ja, where one fall, two more shall rise. Riktigt så är det inte. Hela Hydra. Nej, det är en dålig sak. Hydra är inte bra. Nej, det är dåligt. En organisation, nu var det väl universumet som faktiskt makes sense. De är nazister. Vad säger du? De är typ nazister. Nej, det säger både i serietidningar och filmerna, för den delen med. Så säger de att Hitlers idé är en amatörmässig grej som ingen, alltså, vettig människa borde ha tänkt ut. De säger att Hydra är en sak för sig. Ja. Men de försöker ju döda... Oh, fuck! Hey. Ja, sen döda Captain America ändå, så att... Ja. Svårt att se silverfiskarna när man inte kan se dem. Ja, jo, det kan jag hålla med om. Lite inte så konstigt, kanske. Ja, men fuck! Alltså, seriöst, du silverfiskar överallt här nu och jag ser dem inte. Nej. Varför? Jag har ingen organisation i mitt inventory. Sådär. Så. Seriöst, nu kommer det varje gång jag slår på en sten här. Ja, men jag slår inte på stenar. Vänta, det här det funkar inte. Stopp, det här funkar inte. Finns det mat där uppe, eller? Jag är inte där uppe. Nej. Inte mat där uppe? Jag har mat här. Nej, jag tar gärna lite mat. Så. Vad är det då? Där var det. Hur mycket behöver du? En. Porkchop, kanske. Alltså, hur många har du förlorat? Hur många hunger du? 2,5. Ja, det räcker med en porkchop täcker 4. Om du är smart så väntar du lite med att äta den. Här. Du får 2. Men vänta med att äta den tills du har förlåt 4. Så att du inte slösar bort. Present, kan inte du göra en diamond pickaxe med? Jo, men få diamanterna. Den ligger uppe i kistan. Men jag är inte där uppe, säger. Ja, men du får ju gå upp dit. Men jag håller på att göra en trappa. Jag håller på att mina. Ja, jag kom ju upp dit efter ett tag när jag gjort trappan. Bara om trappan inte vill hamna upp och ner så är det mycket alltså, enklare. Jag går ju dit och gör den själv när jag väl. Den här yxan pickaxe-mussen liksom. Jag är snart uppe. Det var guld. Mer guld. Ja, väldigt mycket guld på det här stället. I got gold, mother. I got gold, sister. I got gold, cousin. I got gold, man. Han brukar sjunga olika saker, du sjunger samma sak hela tiden. I got life, mother. I got life, sister. Nej, inte riktigt. I got life. Vackert. I got my life, I got my life, I got my life, I got. Inte riktigt, men nära nog. Den här trappan var längre än vad den såg ut va? Upp
Så. Nu är vi en trappa. Yay. Jag ska hugga den fyra hög så att man kan springa ett fortare så inte fastnar i blocken här. Jag skulle göra en damp pickaxe, så var det. Glömde bort det. Vad skulle du med en damp pickaxe till förresten? Hugga snabbare. Men är det värt att göra det? Som att, är det bättre att göra med järn? Och spara diamanterna? Vi har ju ganska många diamanter. Fem. Det är bättre om vi sparar dem till att alltså, typ göra Fast det armor och svärd och sånt sen. kommer ta ganska lång tid alltså. Vadå? Va? Du får göra diamanter om du vill, diamantpickaxe om du vill, men... Ja, jag säger att det här kommer ta ganska lång tid. För att det är ganska lite mineraler så här, för de guld det blir typ. Ja, okej. Men nåde dig om du tar sönder den här ryxan.